Tjena! Och tack att ni har beställt på min Patreon-sida. Och dessutom tier 2, så alltså ni får de här tutorialerna på svenska. Lite basgrejer före vi börjar med någonting alls. Ja, mina sketchar så är alltid färdiga före vi börjar tutorial. Därför för att när jag sketchar så brukar jag göra det först typ med penna och papper. Och efter det så gör jag det på min drawing board. Och det tar typ 2 timmar. Och jag drar bara fram och tillbaka här och där och sen ser jag vad som det börjar bli. Och så när jag är nöjd så börjar jag då rita. Men och jag ens inte filma det här därför för att det ointressant och man lär sig inte någon speciell teknik. Men jag kan göra en tutorial på hur man sketchar också ifall ni vill det. Men i alla fall, välkomna till tutorial på svenska och så börjar vi. Det här är alltså bilden Waterfall of Neptune och jag använder mig av baslayerfärgning som betyder att varje färg har egen layer. Jag börjar med att måla vattenområdet med neutral blå, normal mjuk pensel, opacitet 80%. Jag målar ut all område som liksom har vatten, men inte vattenfall. Och när jag är klar med det här så tar jag en ny layer och använder mig av en brun färg. Också neutral, samma pensel, opacitet 60%. Och jag börjar måla ut delarna av bergen. Jag använder mig redan här av så kallad pressure med min penna. För att få ut lite 3D, lite shading och så vidare. Men det här är inte för den här själva tekniken, det är mest för mig själv. Så ni behöver inte bry er om det. Så jag tar ner opaciteten till 40% och så börjar jag färga vattenfallens bakgrund. Kom ihåg, alltid använda olika layers för olika färger. Så använder jag en mörkblå, opacitet 60% för himlen i ett nytt layer. Jag målar detta gradient, men man kan också använda sig av gradientfilter. Jag renderar en enkel 3D-måne i Photoshop som jag konverterar till ett smartobjekt. Och nu använder jag mig av en blå färg med lite turkos, opacitet 50% på vattenfallen med mjukpensel. Så arrangerar jag layers i rätt ordning. Efter det här använder jag mig av gummi på min penna med opacitet 50% och tunnar ut vattenfallet och raderar överflödet av månen. Och man kan också använda layer mask som ett bättre alternativ tycker jag. Till nästa maskerar jag månen omvänt, lägger ljus och skugga med normal vit och svart pensel med mycket låg opacitet, 10% eller så. Och sedan använder jag ett layer style, outer glow heter det, med vitt och ställer det. Omvänt layer masken igen och använder samma vita brush för att lägga till mer brightness i runt omkring månen. Nu med opaciteten 20%. Och i ett nytt layer använder jag en svart mjuk pensel med opaciteten 30% och gör himlen mer gradient med mörkare uppåt. Jag äder ett layer och använder mig av Brush Easy's Nebula pensel som vit med opaciteten 60%. Och addar till layer och byter till magenta färg med opaciteten 20%. I näst i ett nytt layer använder jag mig av Brush Easy Starstruck pensel med opacitet av 80% vit färg och lägger till stjärnor i bilden. På vattenlayern lägger ett nytt layer, börjar med mörkblå färg med opacitet 55% för att skugga vattnet och flytta sedan layern under vattenlayern.
Till nästa använder jag mig smartobjektet månen, kopierar, reflekterar vertikalt, placerar i vattnet ovanför och tar ner layeropaciteten till 30%. Med smetningsverktyget, alltså smudge tool, smetar jag månen så att det ser ut som reflektion på vattenytan. Lägger ett nytt layer ovanför vattenlayer och igen med mörkare blå skugga områden som ska vara djupare och som får fram skuggning i vattnet. När jag är klar med det här addar jag en ny layer igen och använder en grön turkospensel med opaciteten 70% mjuk och målar alger i vattnet. Jag beslutar att skugga algerna i samma layer. Gör inte det här, det är dumt. Och i ett nytt layer börjar jag att framhäva skum med en ljusblå mjukpensel opaciteten 70% och igen skuggar jag skummet i samma layer. Gör inte det här, det är dumt. Jag häver fram ytterligare skummet med en ännu ljusare blå mjukpensel opaciteten 70% nu i ett nytt layer. Och sedan smetar jag ut både skum och alger. Jag går till bottenvattenlayern och förändrar det som standard som ett pixel fragments och lägger ett noise, alltså en störning i vattnet. Smetar ut det här för att få mera rörelse i vattnet. Till nästa addar jag en layer och får mera ljus framhävning med vit mjukpensel opaciteten 70% till skumme och smetar ut detta för att få en naturligt utseende. Till nästa addar jag igen ett nytt layer. Under algelayern använder drop tool på algerna, ändrar till lite ljusare färg och framhäver lite strålning i algerna. Nu flyttar jag layersen i olika ordning för att se resultat och sen tillbaka i rätt ordning igen. Och efter detta addar jag ett layer under skumlayern, använder med brush easy wave pensel, vit färg opaciteten 10% och så lite smetjustering efter detta. Ett nytt layer med ljusblå mjukpensel opaciteten 70% under vattenfallet-layern färgar jag och beslutar att måla till ett litet vattenfall. Samma blåa målar jag i vattnet vid skumområden också. Nu framhäver jag vattenfallet i ett nytt layer med en ljus pastellblå hård pensel opaciteten 80% och det här är rinnandet av vattenfallet. Jag målar ut i alla delar där vattnet rör på sig med den här hårda penseln. Och när jag är klar med det här så smetar jag ut detta layer för att få mer naturligt utseende av det. Då jag är klar med det här framhäver jag det redan framhävda med en hård vit pensel opaciteten 50% i vattenfallet och smetar också ut detta. Det här är för att få ännu mera liv i vattnet.
Till nästa så korrigerar jag wavepenseln i himlen, himmelområdet och använder det som extra ljusstyrka från månen. Som följande börjar jag färga bergsområdet med en ljusare, lite mer gulbrun mjuk pensel. Opaciteten är 60-70%. Och följa med mörkbrun färg och en mjuk pensel, opaciteten också 60-70%. I ett nytt layer alltså börjar jag och skugga sidorna, bergen och grottområden vid vattnet. Så allt som inte är emot månen så blir mörkare. Till nästa använder jag mig av Selection Tool på bergslayern och med ljus khaki färg, lite mjuk pensel, opaciteten 65%, framhäver jag bergen med månen som ljuskälla. Jag smetar ut färgen för att få lite mer naturligt utseende. Och för att få bort all ovillig suddighet med Smudge Tool är det lättast med att gömma alla andra layers, men jag gör inte det i videon. Jag har lärt mig med tiden att man får mycket jämnare resultat om man gömmer resten av layers och använder sig av Smudge Tool istället för att radera bort någonting. En slutlig smetning gör jag i ett layer som är ovanför alla andra layers som har med berget att göra. Med det här så bringar jag fram kanter och mera form på själva berget. Till nästa i ett nytt layer använder jag mig av en smart, mjuk pensel med opaciteten 50% och ger bilden mera djup. Det här händer alltså både i grått område och lite där det är som längre borta med skugga. Jag beslutar också med att lägga mer framhävning som kontrast för djupet med mjukare ljusfärg. I nästa smetar jag i ett nytt layer i grottorna, stalagmiter och stalaktiter. Hur du gör detta är upp till din egna fantasi, men jag håller Smudge Tool normal och gör formerna mörkare på sidorna som är bort från ljuskällan och vice versa. Som följande använder jag mig av Brushes i Spencil Stone och med ljusbrun färg lägger jag till textur på bergen och smetar ut det så att det följer formarna över. Det här är för att få mera naturliga berg att se ut så att de inte är så jämna. I ett nytt layer, över om vattenlayern, väljer jag en indigo färg med mjuk pensel, opaciteten 45-50% och börjar lägga utskuggning i vattnet. Jag smetar lite vattenfallet och justerar och så sparar jag hela projektet efter detta. Kom ihåg att spara projektet ofta och jag använder mig alltså av en canvas på 2048x1280 pixlar med 72 pixels per inch i det här projektet. Till sist så justerar jag bilden med så kallad hue and saturation med hue plus 36, saturation 29 och light minus 5. Och efter det här så är jag klar. Okej, så det var tutorial. Tack för att ni följde med och hoppas ni har lärt er någonting, och jag
om ni har några som helst frågor, så fråga på. Ni kan skicka e-mail åt mig till design@doublearchangel.com. Det står där nere. Och i det där, jag ber tusen om ursäkt för att jag har så dålig mikrofon som jag har. Jag borde köpa en ny, jag har inte gjort det ännu, men jag ska göra det. I varje fall, ha en bra sommar, ha det bra, ha det skönt, ha det gott, vi ses. Bra. Tack, hej!